Sådär. Välkommen till vårskogen. Det är svinkallt idag. Det kanske inte syns när solen är framme här, men det har faktiskt precis snöat. Det har snöat och varit sol om vartannat här. Så det är ett klassiskt vårväder. Och det är inte mer än ett par plusgrader. Men man slipper myggen och fästingen i alla fall. Det får man vara glad för. Hur som helst, jag befinner mig just nu på gränsen till Båtfors naturreservat. Ett väldigt spännande och unikt vildmarksområde som ligger här ungefär där Dalälven mynnar ut i havet mellan Uppsala och Gävle. Svårtillgängligt, finns inga markerade vandringsleder som går in här. Utan bästa sättet att uppleva det här området på är att använda en form av flytverktyg. Hela det här området består ju egentligen av som en labyrint eller en mosaik av forsande vattendrag, öar, holmar och fjärdar. Så att det är ett blött område. Och det ligger en del dammar lite längre upp här som reglerar vattenflödet i det här området, tyvärr. Så man vet ju inte riktigt hur vattenståndet ser ut. Man får ta lite försiktigt. Hur som helst, ett område med gammal skog som aldrig har avverkats. Rikt djurliv, speciellt fågellivet så här år så är ju helt fantastiskt. Men även fisket ska vara jättebra här. Jag har med mig fiskegrejer i ryggsäcken som jag ska testa. Var så säker. Det här området är också en fristad för vårt skygga lodjur. Så det finns mycket spännande att upptäcka här. Ryggsäcken är packad, som sagt. Det är bara båten som ska pumpas upp här och läggas i vid strandkanten. Så vi ska inte spilla någon tid här. Utan ni får hänga med mig helt enkelt genom filmen här. Så upplever vi det här området tillsammans. Nu kör vi! På väg in. Äntligen. Nu har jag lämnat all bebyggelse. Och jag är på väg över en sjö här. Riktigt fint. Det var precis en stor jäkla gädda som slog i vassen precis bredvid båten. Fick inte mer på film tyvärr. Det var en riktigt stor gädda. Så det verkar finnas fisk här i alla fall också. Ja, riktigt fint. Fin gammal skog längs stränderna. Riktigt grova tallar jag sett. Här är en till faktiskt. Det finns ändå en hel del torra ytor. Jag har sett här, små uddar och små kullar som kan funka som lägerplats. Det är skönt. Det var lite oroligt att det skulle vara blött överallt. Men det har i och för sig varit ganska torrt nu i flera veckor. Det är bara egentligen idag som det har regnat och snöat. Men det är inte speciellt mycket som har kommit. Helt spegelblankt här. Blåser ingenting. Och det är tyst. Endast fågelkvitter som hörs. Och paddeltagen. Jag passar på att livesända här lite grann nu också med min telefon på Instagram. Så att... Jag vet inte om ni kanske såg den livesändningen
den här filmen kom ju lite efter, men jag har faktiskt sparat den på min Instagram-sida, så att där kan ni gå in och kolla på hela livesändningen. Lite mer snack där. Uncut version. Ja, kolla där, bävern vart framme. Ganska nyligen ser det ut så. Ibland ser de ut som stockar i vattnet. De ligger helt stilla och sen rätt som det är så bara smäller det till och så dyker de ner under vattnet. Så det är svårt att upptäcka dem faktiskt. Vilken överraskning. Det här blir perfekt. Färsk älvspillning. Riktigt färsk. Och där. Där träd ska se ut. En till här borta, ännu grövre. Ja, det var riktigt groven. Ja, jag ska passa på att visa mitt tält här då, nu innan det blir mörkt. Det är mörkt snart här. Jag har fått upp kaminen. Skönt. Jag kör ju ett Seek Outside Silver Tip på den här turen. Det är ett tvåmanstält, eller ett enmanstält om man ska ha kamin med sig. Väldigt smidigt faktiskt. Sen så... Här inne ser vi då mitt sovsystem här. Ett cellplastliggunderlag i botten har jag. Ett brett men tunt. Det här är väldigt tunt. Men tillräckligt. Ovanpå det så kör jag mitt nya Thermarest Uberlight. Superlätt, superpackbart. Liggunderlag. Väger endast 250 gram. Och som sovsäck då så kör jag en Marmot Face 20. Klarar 2-3 minusgrader. Det är min setup för vår och sommar och höst kan man säga. Jag fick ta en pinne här då. Jag hade paddlarna först som tältstång. Men... buntbanden som jag hade tagit med för att binda ihop paddlarna, de gick av. Så att jag fick leta upp en pinne i skogen istället. Men det funkar bra, det också. Nu lägger sig mörkret här alldeles strax. Så skönt när man har kommit i ordning. Fått upp lägret.
Kaminen är uppe, allt är på plats. Kan man bara koppla av och njuta. Ska brassa käk nu, jag har inte käkat någonting på hela dagen. Det blir halloumi-burgare ikväll. Riktigt lyxigt. Så att det kan snöa bäst fan det vill. Jag kommer att vara varmt och skönt i alla fall. Ska elda den här kaminen så det står härligt till. Det finns massor med död ved i den här skogen också. Riktigt fin gammal skog här. Det blir gött. Sådär. Ska vi brassa lite käk här. Tända kaminen. Ikväll så, för att fira det här att jag är här, så tänkte jag lyxa till det lite ikväll med en extra fin middag. Nämligen halloumi hamburgare. Som jag tänkte steka på kaminen här faktiskt. För det ska vara lite hamburgbröd. Vi ska ha en avokado och en tomat. Det är gott det. Nu har jag ingen skärbräda med mig, kom jag på här. Men kanske går bra ändå. Vi ser lite olivolja. Kan vi börja med. Slänga på lite här. Då ska vi sprätta upp halloumi där. Riktigt bra kniv faktiskt. Funkar även hyfsat bra till som fiskekniv faktiskt. Smeta ut där lite. En. Nej. Vi var plats en. Ja, två kanske då. Två får det bli. Jag vill ställa på den här på kaminen. Jag lägger på den där. Och se vad som händer. Skulle jag tagit med skärbrädan. Jag har en liten smidig skärbräda faktiskt. Oj, oj, oj. Nu börjar jag fräsa om halloumi där. Men det är inte helt enkelt att filma när man eldar samtidigt, för det blir så jäkla mycket temperaturskiftningar. Mixar man den så här. Tärningar. Så fint. Tomat. Åh, mycket avokado. Oj, oj, oj. Och så en öl också.
Och imorgon så ska jag, då kommer jag komma in i hjärtat av det här området. Ska ni få se. Jag tror det är häftigt. Där. Ja, då så tänkte jag att vi skulle passa på att kika lite på utrustningen som jag har med mig på den här turen. Jag tänkte passa på nu innan jag drar iväg, när allting ligger uppe här. Jag får ju väldigt mycket utrustningsfrågor. Många som undrar vad jag har med mig för någonting, hur jag packar, hur jag får plats med allt i ryggsäcken. Så att jag tänkte att det här är ett ypperligt tillfälle då att visa upp lite grann av hur jag packar och vad jag har med mig. Och allt som ligger här, ja, det här är allt jag har med mig på den här turen faktiskt. Och kameran som jag filmar med såklart. Men om vi börjar här då. Här ligger min paddelutrustning. Jag har en fyrdelad paddel här. Går att dela i fyra delar. En uppblåsbar flytväst. Väldigt smidig. Vattenflaska. Paddelhandskar. Eller ja. Steelskin-handskar, vattentäta handskar. Varma och sköna. Jag packar i sådana här packkuber från Hyperlite Mountain Gear. Vattentäta, extremt slitstarka, väldigt lätta. Och fördelen med de här packkuberna är ju att de fyller ut, de har samma form som ryggsäcken. Så de fyller ut ryggsäcken väldigt bra. Alla tomrum och sådär. Så att man utnyttjar ju säckens volym optimalt genom att använda sådana här packkuber. Och här har jag då extra kläder i den här. Förstärkningsjacka, ombyte, strumpor, extra mössa, sånt som jag behöver. Här är min kökspåse. Där ligger kastrull, brännare, gas, ja, matkittet. I den här packpåsen har jag all mat. Frystorkad mat kör jag mest, men jag har lyxat till det med lite bacon och som ni såg igår så körde jag halloumi-hamburgare och sådär. Men allt fick faktiskt plats i den här packpåsen. Först hjälpen kit, litet, vattentätt. Här i mitten ligger min ryggsäck som jag kör med på den här turen. Det är ju en Seek Outside Unaweep, 70 liters, ja, plus 10-15 liter i ytterfack. Vattentätt ryggsäck med rullstängning, klassisk extern ram. Väldigt lätt, går att lasta tungt, superskön. Här borta så har jag topplocket i ryggsäcken. Här packar jag all kamerautrustning. Extra batterier, drönare. Allt får plats här i. Tältet. Seek Outside Silver Tip. Där, i den här packpåsen här har jag min sovutrustning. Den här lägger jag i botten på ryggsäcken. Där i ligger sovsäck, liggunderlag, kudde och pannlampa. Längst ner där så ser ni mitt cellplastliggunderlag. Där är kaminen. Fiskekittet. Som jag har med mig. Smidigt. Och ett par vadarskor. Eller överdrag som man kan ha över kängorna. Så man kan gå i vatten upp till knäna ungefär. Packbara, lätta. Väldigt smidigt att ha med faktiskt på en sån här tur. Bakom mig här så ser ni min Packraft. M&S Barracuda. Som jag nämnt tidigare. Ja, lite längre än en traditionell Packraft, långsmal modell. Snabbare på plattvatten. Perfekt tycker jag att man kan välja att ha packningen både fram och bak. Det finns gott om plats här. Jag använder sådana här packnät från Biltema. Billigt, men väldigt användbart för att spänna fast ryggsäcken.
eller andra saker. Väldigt gott om packutrymme i den här packraften också, ska jag säga. Så att, ja, det är det. Nu ska allt det här ner i ryggsäcken och sen så ska jag dra iväg. Jäkla häftigt. Det är bara att glida med här. Riktigt härligt. Ja, som ni ser så är det inte läge att paddla på is här. Stora stenar, riktigt kraftig fors. Hade jag inte haft kamerautrustningen och packningen med mig så hade jag säkert kunnat köra det här, men inte idag. Ska ta och följa den här kanalen in här. Det är lugnare vatten. Komma runt. Runda forsen. Finns mycket att titta på här. Väldigt spännande natur måste jag säga. Mycket fåglar. Varierande forsar, små forsar, roliga små forsar ska jag säga. Slingande små kanaler. Det här är riktigt fint. Wow, här var det fint. Vackert. Kolla.
på den där ön. Jag går till land nu. Kolla här. Oj, oj, oj. Första ön jag gick i land på. Perfekt lägerplats. Torrt, plant, vacker tallskog. Fors precis utanför dörren. Liten vik här på andra sidan. Så jag kan fiska både i forsen och i den här skyddade viken här. Nästan för bra för att vara sant alltså. Kolla här. Sen på andra sidan här. Skyddad liten vik. Den här pinnen jag hittade, den var ju för kort, lite för kort, så att jag fick skarva här med en planka, drivved. Nu har jag ju även ett litet bord här, en skärbräda. Perfekt. Ja, ännu en dag börjar lida mot sitt slut. Jag skippade kaminen ikväll. Kör en brasa ute istället. Så fint väder nu här. Jag ska passa på att sitta ute nu och njuta. Det blev ingen fisk idag, tyvärr. Det var lite tråkigt, men det är så det är. Jag kan inte få fisk varje gång. Får fortsätta imorgon istället och se ifall det går bättre då. Imorgon kommer jag fortsätta paddlingen. Och imorgon eftermiddag så når jag fram till E4 igen. Och bilen. Jag fräsar på lite bacon här tänkte jag. Det är dags nu.
Nu börjar man närma sig målet. Kommer snart komma ut på den stora fjärden innan E4. Jag ska gå i land. Sen är det bara åka hem. Tillbaks till vardagen. Den har varit en riktigt härlig tur där. Grymt naturreservat. Väldigt spännande och omväxlande.